Jag har fått uppdraget att prata om Västerbotten Experience 2.0. Och det är så himla roligt att när vi gjorde den här Menti-undersökningen så var svaret många gånger Västerbotten Experience. Det känns ju väldigt, väldigt roligt. Och vad är då Västerbotten Experience? Jag ska få titta, det funkar. Vi brukar säga att Västerbotten Experience, vi säger numera att vi kallar det för VX-metoden. Och jag tänkte att jag gör en liten recap, för det finns faktiskt folk av er som folk som är här som inte har en aning om vad det här är. Och jag har fått i uppdrag av mina rådgivare, alltså det här i rådgivarnätverket vi har, att prata, sälj in Västerbotten Experience nu, ännu mer till de som inte ännu är med. För alla företag som är här är inte med i Västerbotten Experience än. Det är alltså regionens samma gemensamma initiativ för hur vi ska jobba med hållbar besöksnäring i praktiken. Alltså hur gör vi på riktigt när vi jobbar med hållbar besöksnäring. Det här är ett arbete som startade 2015. Alltså vi har snart hållit på i 10 år. Och det är inte oviktigt hur länge vi har hållit på. För tiden har gjort sitt, ska jag säga. 2021 så blev Västerbotten Experience en del av Region Västerbottens turism ordinarie verksamhet. Och det är också en sån här milstolpe. Det har varit projektverksamhet på olika sätt. Och så blir det en ordinarie del i verksamheten. Och det innebär då att det här är någonting som får en längre långsiktighet. Någonting som man kan säga när man åker ut i företagen. Att det här är inget projekt. Utan det är det här vi ska jobba med i Västerbotten. Västerbotten Experience och den här metoden vi har jobbat med, den riktar sig både mot företag, destinationer och kommuner. Och det här tycker vi är väldigt viktigt. Nu har vi i några år haft väldigt mycket fokus på företagen. Men vi kommer i framtiden också titta på att göra uppdateringar på kommunerna och på destinationsorganisationerna. För att vi behöver alla, vi är ju några pusselbitar som behöver jobba tillsammans när vi ska jobba hållbart. Och då hjälper det ju inte att vi liksom bara med jobbar med ett av tre ben, för vi är en sån här tre ben. Är det Sleipner? Han har 6 ben och hästen Sleipner. Han givnickade, han har koll på Sleipner. Och det här är också en stöttande process, komma ihåg, som utgår från det nuläge som finns hos de här företagen som vi träffar och kommunerna och destinationsorganisationerna. Och vi stöttar dem därifrån. Och jag säger det igen, och jag tror att jag har sagt det här 100 gånger. Det är ingen certifiering. Det här är ett verktyg kring hur man jobbar framåt då. Och metoden som vi använder då, den utgår då från det här Global Sustainable Tourism Council, GSTC, som också var uppe på Menti-undersökningen här. Jättebra. Och det här är inte oviktigt i sammanhanget. För när vi jobbar med globala kriterier så innebär det att vi är med i ett nätverk över hela världen där vi jobbar tillsammans åt samma mål. Vi i Västerbotten, som jag ofta brukar säga, en naturcamp i Afrika. Vi jobbar med samma kriterier och vi jobbar åt samma mål. Och vi vet vad vi pratar om när vi pratar om hållbar besöksnäring. Och Global Sustainable Tourism Council, det var ett initiativ som kom från FN. Och det är ett råd numera, men det är fristående från FN. Och man initierade det här för att man började prata om hållbar turism. Vad är då hållbar turism? Och då bestämde man sig för att titta på en otroligt massa, jag tror det var 4000 olika kriterier kring vad betyder det när vi pratar om hållbar turism. Och så kokar man ner dem till 41 kriterier då, som är då kopplade till Agenda 2030. Och precis som med de globala målen, berätta om vad vi ska göra, de säger inte hur vi ska göra. Delmålen under de globala målen berättar hur vi ska gå framåt. Det är samma sak med de här kriterierna. Kriterierna tala om vad som ska göras, inte hur. Utan det är ju det vi gör tillsammans med företagen och destinationsorganisationer och kommunen. Då. Och det är 4 fokusområden vi tittar på. Det är hållbar förvaltning, social och ekonomisk hållbarhet. Det är otroligt att jag ens måste titta här när jag pratar. Kommer på kulturarv och miljö. Det här har jag ju som pratat om så många gånger. Då. Men det är väldigt, väldigt viktigt att vi är i det här nätverket. Och vi blev medlemmar redan 2016. Och jag kan ju säga på rak arm att en av anledningarna till att GSTC la sin årliga kongress i Stockholm i år beror på att vi har varit med i det här nätverket så länge och har jobbat med Global Sustainable Tourism Council. Jag säger GSTC, en del säger GSTC eller något sånt där. Jag vet inte, men det är samma. Men metoden. Många av er känner till den, men jag tänker att jag kortfattat berättar hur det går till. Man lämnar in en intresseanmälan. Jag är intresserad av det här.
Vi skickar ut någon av rådgivarna, eller om det är jag som går och åker ut och tittar på företaget utifrån de här 41 kriterierna. Och utifrån det så tar vi fram en rapport med åtgärdsförslag eller förslag på förbättringar för företagen. Det här ser vi att ni gör jättebra, det här skulle du kunna göra bättre. Alltihopa det landar i en rapport. Men det är fortfarande upp till företagen att fortsätta arbetet framåt. Vi är ingen certifiering så vi kommer inte och säger så här, utan vi gör en uppföljning och uppmuntrar folk att gå, eller företagen att gå vidare. Sen ska man då lämna in en hållbarhetspolicy och en miljöplan. Och när man har gjort det så skriver man på en överenskommelse med Region Västerbotten Turist där vi säger att ja, men vi ska fortsätta att jobba hållbart. Vi ska fortsätta bli mer hållbara, vi ska jobba med de här kriterierna. Och sen då får man då tillgång till det här VX-logotypen, Västerbotten Experience-logotypen. Så vi vill att man ska kommunicera så mycket som möjligt då. Men det är ju inte det här vi kommunicerar utåt. Det är inget varumärke, utan varumärket är ju Västerbotten Sweden. Så hela tiden ligger det här hållbarhetsarbetet i grunden för det arbete som görs bland annat i Västerbotten Sweden, i Reggie och så vidare. Utan det här är grunden, det här är den bas som vi ska stå på. Sen har vi lite morötter med form av utvecklingsinsatser. Vi kan liksom hjälpa till med olika saker. Just nu så ligger utvecklingsinsatserna lite på låga. Och det beror på att vi har kört över vår budget och sen att vi har fått lite nedskärningar. Och sen efter två år så gör vi en uppföljning för att se hur går det för er. Så att det här är då själva hur metoden ser ut då. För att förstå VX.2 så tänker jag att vi måste veta vad VX idag står för. Idag så är det 115 företag. När jag skrev den här och skickade in det så var det 113 företag. Det är 115 företag alltså som har skrivit den här överenskommelsen med oss på Region Västerbotten Turism. Sen är det nästan 200 som har gjort analysen ända sedan starten. Men det fanns ju inget VX från början utan då gjorde man de här analyserna. 11 kommuner har gått med i samarbetet. Är det Vännäs som börjar till hösten och jobbar med det här? Och de har då destinationskriterier. De har kriterier för destinationer och så finns det de som är för företagen då. Och sen så samtliga demos. Det låter som att vi har jättemånga demos. Men faktum är att vi har analyserat fler demos än vad vi har idag. För att det var, fanns i Gold, eller South of Lapland och det fanns hemma vid Tärnaby och så vidare när vi började då. VX idag är också ett team. Från början så var det här arbetet ganska mycket att det utgick från oss från Region Västerbotten eftersom det var vi som var initiativtagare och sen så var vi på något sätt att vi kommunicerade det här utåt. Idag är det inte så. Idag är det här någonting som vi alla i Västerbotten känner att det här är vårt gemensamma. Idag jobbar vi gemensamt med det här. Och därför så har vi då byggt upp bland annat ett rådgivarteam. Vi har liksom utbildat rådgivare som också kan göra de här analyserna. Och de finns då i de, ganska många i Visit Skellefteå och Visit Umeå. Och det finns i Golf Lappland och så har vi ju några stycken inåt landet. Och sen har vi då också de som är liksom i kommunerna som inte har de här destinationsorganisationerna. Där rycker vi in naturligtvis och ser till att är det något företag eller någon kommun som vill så hjälps vi åt. Så vi vill ju täcka hela Västerbotten. Ja, men det här rådgivarteamet tycker jag är väldigt viktigt också för att det här är det egentligen vår egen kompetensutveckling, vi som jobbar som rådgivare. Här delar vi erfarenheter utifrån de analyser vi har gjort. Vi liksom försöker kompetensutveckla oss själva. Jag måste ju säga att jag tycker att jag är mycket bättre rådgivare idag än jag var när jag började 2018. Och gjorde de analyserna. För att jag har lärt mig väldigt mycket. Men vi kan ju inte kunna allt det med både kultur och miljö och så. Och därför så hjälps vi åt och så tar vi in kompetens där det behövs. Då. Sen 2021 så finns det också ett hållbarhetsteam för kommunerna. Där man också liksom pratar om hur man jobbar på vad ska man säga, på det level. Vad heter det? På det stadiet eller så. Ja. Något sånt. Men det vi faktiskt verkligen är idag som jag tycker att vi ska pusha på väldigt mycket och sträcka på oss och klappa oss på ryggen, det är att vi är en förebild för andra. Såväl från andra regioner finns intresse, det finns från andra destinationer och länder. Och vi leder mycket av det här arbetet. Jag vet att Erja som var uppe, du pratade om att i Finland så har de ett nationellt initiativ. Och det finns ett nationellt initiativ i Norge, men vi har inget i Sverige. Men det roliga är att när de har det här nationella initiativet i Finland så blir vi kontaktade av finska regioner som vill veta hur vi gör.
För de vill liksom jobba med det här initiativet som är finskt. För att de har byggt ett initiativ som är jättebra. Men vi har ju som byggt på ett annat håll. Och så har vi kanske inte riktigt förstått vad vi har gjort. Men det har blivit väldigt, väldigt bra. Och vi känner oss väldigt stolta över det här arbetet. Och sist tror jag Annika fick prata en timme med någon från Kuba som var väldigt intresserad av hur man jobbade med hållbar besöksnäring. Så det här är ju väldigt viktigt för att tänka på varför VX 2.0. Så att det är en bra bakgrund att ha då. Nej, dit skulle jag trycka. Nej, ditåt. Nu. Ja, men bakgrunden. Varför gör vi de här förändringarna? Alltså VX 2.0, det är bara ord på pappret. Ni som jobbar som företagare på destinationen, ni kommer inte att märka så mycket av det. Men det är någonting bakom kulisserna som vi måste jobba med. Vi måste jobba med vissa strukturer och så. Anledningen är att VX har vuxit. Det är väldigt många. Det är stort intresse. Det är fler som knackar på och vill vara med. Sen har vi behov av att göra ett strukturerat arbetsflöde från det att någon visar intresse till att vem kontaktar och hur gör man. Pratar vi samma språk och säger vi samma saker när vi liksom tar kontakterna framåt. Sen händer det saker på EU-nivå. Vi har bland annat en ny lag som togs på EU-nivå förra året i maj som heter Green Claims. Den ska motverka greenwashing. Och vi har ju använt ordet hållbart. Nu använder vi att vi är mer hållbara. För att det här är en lag som säger att du måste kunna bevisa att du jobbar hållbart. Om du säger att du är ett hållbart företag så måste du kunna bevisa det. Och det här måste vi ta höjd för, vi som jobbar med Västerbotten Experience. Sen finns det andra lagar som påverkar stora företag, men som i sin tur då ska mindre företag leverera. Det handlar också om att man ska ha koll på alla leverantörskedjor med hållbarhet och sådant. Mer hållbart. Vi jobbar för mer hållbarhet, med det. Bra. Är du språkpolis? Bra. Ja, men det är helt rätt. Ja, ja, att vi jobbar för mer hållbarhet, exakt. Men vi får inte säga att vi jobbar hållbart, för ingenting är helt och hållet hållbart, så är det ju. Sen är det ju så faktiskt att vi har begränsade resurser, precis som, vem var det som sa det? Någon av föredragshållarna här, att vi får ju, vandringslederna får ju tävla med höftleder. Vi är ju på Region Västerbotten, så vi har ju både den vita sidan som vi säger, och så har vi den här 4% av Region Västerbottens budget går till regionala utvecklingsförvaltningen. Och då är vi en liten, liten del av regionala utvecklingsförvaltningen. Så att det är en ganska liten begränsad budget och den har blivit lite mindre. Och därför så måste vi också se hur ska vi liksom säkerställa det här framgent. Då. Och det vi gör då, det är då att försöka få en långsiktighet i det här. Så att vi känner att alla... Hela regionen, inte bara de som har destinationsorganisationer som jobbar ganska medvetet med det här och framåt, utan också att man pratar om det i hela regionen. Alla kommuner, alla destinationsorganisationer, alla företag, att vi är med på det här framgent. Och sen måste vi ha den här samsynen kring vad som ska åstadkommas och varför. Och därför så har vi lite parallella såna här processer som det heter som pågår nu. Bilden av Västerbotten. Titta på vad. Hur ser vi på bilden av Västerbotten? Vad är bilden av Västerbotten? Och det gör man bland annat tillsammans med Västerbotten Sweden. Och likaså också en process omkring att man ska uppdatera den här besöksnäringsstrategin som vi har. Som vi tycker själva har varit en hyllvärmare. Och nu ska den liksom uppdateras och så ska man liksom kunna sätta på pränt vad är det vi ska göra. Och att vi alla känner att ja, men det är här vi ska göra. Och att alla nu också börjar känna den här stoltheten att ja, men vi är på rätt väg. Och det är mycket roligare att prata om Västerbotten Experience nu ska ni veta än det var 2018. Och jag var ju faktiskt en av såna här skeptiser också. Ja, men vad har de hittat på nu på regionen? Jag jobbar på Visit Umeå och så. Men man hade modet att trots att ingen efterfrågade att jobba med hållbarhet så gjorde man det i alla fall 2016 när de globala målen kom. Så att man var, och idag kan vi tacka oss för det. För idag betyder de här nästan 10 år väldigt, väldigt mycket för att vi har liksom hunnit så pass långt. Då. Sen behöver vi då som sagt att ta höjd för den här Green Claims-lagen. Och genom att vi inte är någon certifiering, Västerbotten Experience, utan det är ju ert verktyg hur ni ska jobba med hållbar besöksnäring i praktiken, så pushar vi lite mer för olika typer av certifieringar. Och en av de certifieringar som vi har tagit initiativ nu är Earthcheck. Och den bygger också på, de är liksom akkrediterade av GSTC.
Och här är då Visit Skellefteå och Visit Umeå som tittar på hur de ska kunna bli certifierade. Vi tittar ju på exemplet från Island, de var det då. Och har man en certifiering så innebär det att en tredje part som granskar den och tittar, gör ni rätt? Men VX som sagt, det är vi själva som pushar oss framåt. Men en certifiering innebär ju att här måste vi vara på riktigt och då tar vi liksom höjd för det då. Så det här kan jag bara säga lite snabbt, att vi tittar på olika former av digitalisering, hur de här mallarna och alltihopa ska liksom kunna vara ett flöde. Vi kommer aldrig att släppa den här kontakten människa mot människa, för att rådgivarna säger också att det är vår bästa möjlighet till att hjälpa företag med affärsutveckling. Det är när vi gör de här analyserna. För de här analyserna innehåller så många olika steg då. Ja, jag undrar om jag har något mer. Jo. Nu har jag pratat klart om Västerbotten. Jag tänkte få smyga in. Orkar ni en slide till? Ja, vad bra. Det är någonting som vi är oerhört stolta över. Som är ganska nytt. Eller det är väldigt, väldigt nytt. Som har lite bäring på maten vi ska äta sen. Vi har nu under våren varit med i en arbetsgrupp. Det är ett initiativ från oss. Att ta fram ett metodstöd för biologisk mångfald för restaurangbranschen. Det här låter ju liksom så här. Jaha, men vadå? För att det är nämligen så att i de här rapporterna med åtgärdsförslag så är det många gånger vi frågar, hur jobbar ni med biologisk mångfald? Och när man kommer till en restaurang och säger, men hur ska man i praktiken jobba med det här? Så det vi har gjort tillsammans med andra förut också är att ha fram metodstöd som hjälper i förbättringsarbetet hos företagen. Bland annat så har vi en tillgänglighetsguide som man kan liksom titta på, hur ska vi jobba med tillgänglighetsfrågorna. Nu kommer vi ha då ett metodstöd för biologisk mångfald för restaurangbranschen. Och då är då Ecogain som har tagit fram det tillsammans med oss och med Gotthards krog som exempel. Och Anders Samuelsson på Gotthards krog har varit det stödet i maten som vi ska äta ikväll. Så att det är jätteroligt att kunna ta fram det här och kunna presentera det för fler kaféer och restauranger. Att hur kan jag jobba biologiskt mångfald? Vad ska jag tänka på? Vad ska jag köpa för vår råvaror? Hur ska jag tänka kring matsvinn och sådana saker då? Så jag vill ju bara lyfta det här, för jag tycker det är så skitbra, om jag får säga det själv. Att kunna ge det här stödet. Och vi hoppas på att flera restauranger under hösten sen hakar på det här arbetet med det här då. Ja, det delvis handlar en del är kopplat till kommunikation. Hur kommunicerar vi det? Så att det finns flera olika block. Bra synpunkter. Anders. Ja, Anders är då inhyrd. Han är inte inhyst. Han är inhyst i kyrket, men han är inhyrd av oss. Att vi vill ju gärna, eftersom vi nu har hört Hanna Sundell prata om det här med Västerbotten Sweden, hur vi lyfter maten och så tycker vi det är viktigt att vi ska få med oss en matupplevelse en sån här dag och då. Och då tycker vi att han som har jobbat så mycket med hållbar gastronomi också kan hjälpa till i köket här på det sättet man kan. Då. Så det ska liksom serveras någonting som är västerbottniskt då. För vi vill ju inte ha något annat ikväll, eller hur? Ni som är kvar. Ja. Ja, men Marin har en fråga. Ja, men alltså egentligen är det väl så att konsumenten kan när som helst anmäla dig. Och det här handlar ju inte bara om besöksnäring och turismen, utan det här handlar ju faktiskt om handel och sådana saker. Om du går på Lens och så står det så här, hållbar kjol. Skulle du köpa en hållbar kjol? Ja, vi säger att du skulle köpa en hållbar kjol fast du heter Marina. Men i alla fall. Och så säger du så här, ja men det här är inte hållbar. Så då måste de ju kunna bevisa att det är det. Och tycker du inte det så kan du anmäla det. Och sen, ja, EU. Ja, du får, ja då beror det på. Ja. Nej, men jag vet faktiskt inte exakt vilken person du vill att jag ska ta reda på det, Marina. Ja. Jo, men det är, och de har sagt att den här ska successivt börja gälla den här lagen också, så att, ja. Men som sagt, det var nog det jag hade, och tack så hemskt mycket. Tack så hjärtligt.